Hejsan, jag heter Morgan och det här är Annika. Och vi är här för att presentera ett live som heter Mad About The Boy. Mad About The Boy är ett live som har arrangerats redan flera gånger i USA, i Nederländerna och i Norge. Nu kommer vi arrangera två uppsättningar här i Sverige. Plotten, eller historien, går ut på att alla män dog för 3 år sedan. Och nu är det bara kvinnor kvar. Dessa kvinnor har ett sätt att fortsätta fortplanta sig, och det är de spermabanker som finns sparade. Och hela själva livets plott är en statligt program för att bestämma vem som kommer att få vara de mödrarna till de nya barnen. Mitt under det här programmet så kommer den sista mannen på jorden inspringande. Och helt plötsligt så är det ett helt annat ballgame som man har att dela med. Så Mad About The Boy är inte ett spel om män. Det är ett spel om kvinnor som skapar en kvinnokultur. Och mannen är mer där som en propp, eller hur? Ja. Vi har före detta mannen här. Mad About The Boy arrangeras i Rävnäs här utanför Västerås. Så det är hit ni ska igen om ni kommer på Mad About The Boy. Det kommer att bli 2 uppsättningar. Så den första uppsättningen, den är för kvinnor. Och den andra uppsättningen är då för både män och kvinnor. Men de som kommer som män, de som tycker att de är män, bör tycka att de är kvinnor när de spelar i livet. Ska vi se. Hemsidan är öppen och sign up börjar nästa helg. Så ni har en chans att gå in och titta först. Men sen får ni sätta fart. Det är så att det finns bara 35 roller och det finns en viss risk att de fyller ut rätt fort. Så det är därför vi har lämnat ett mellanrum mellan när vi öppnar hemsidan och när vi öppnar själva sign upen. Så att folk vet när den börjar. Hemsidan finns som sagt på Prologs hemsida där ni kan gå in och klicka vidare. Och så hoppas jag att ni alla är intresserade av att komma. Tack så mycket för oss.